Nu är vi på väg för att hämta dörren till helvete. Helvete är det karakteristiska namnet på denna butiken i Oslo. Här säljs t-skjortor med påskriften "Drep de kristna". Det var bakom den här dörren att myten om norsk black metal tog fart på allvar. Och nu är dörren på väg till Nationalbiblioteket. Precis som norsk black metal för övrigt så är den här dörren så skitig och äcklig att den måste frysas ner. Helvete var en skivaffär och en viktig samlingsplats tidigt på 1990-talet när norsk black metal började växa fram. Man kan kanske säga att det var bakom den här dörren till helvete att myten om True Norwegian Black Metal verkligen skapades. Men det var inte alla som fick lov att komma in. Om man hade fel kläder, fel hår till exempel, så är det inte säkert att du fick gå in i butiken. Vi vet ingenting om något som helst. Nej, men vi har inte fått spurt vad det gäller, jo. Men här, på Nationalbiblioteket, på dålig stämning, får alla komma in.